välkommen till ännu en video. Vi är tillbaka igen. Ja. Det här är lite annorlunda video. Alltså vi har lite bråttom. Vi ska iväg här och vi har fått möjligheten att göra någonting som är en barndomsdröm. Alltså det är typ som bucket list grej. Ja. Alltså jag tror nästan alla skulle vilja göra någon gång. Ska du berätta vad vi ska göra? Vi har fått varsin roll i en tecknad animerad film. Wonder Park, alltså drömparken. Så den kommer komma på bio här i Sverige. Vi kommer kanske inte få jättestora roller. Vi vet inte riktigt så mycket. Det är därför vi måste bort på kontoret. Exakt. Men den kommer i mars 2019. Exakt, vi kommer kasta in en liten trailer förhoppningsvis. Vi filmar! Ja. Vet du, vi kommer kasta in en liten trailer här i videon så ni kommer få se själva filmen. Precis. Och om ni går och kollar på den här, som jag verkligen tycker att ni ska göra då, så ni kan liksom få se när vi, eller vilka höra. Vi där, exakt, så får du se om ni kan höra vilka våra röster är. För vi får inte visa vilka det är och vi får inte visa vad vi kommer säga. Men vi ska in på kontoret här borta så får ni se hur det ser ut kanske i studion när vi ska filma. Det får vi. Och sen... vi kanske kan fixa tillsammans med UIP och Paramount Pictures en biovisning för er tillsammans med oss med filmen där vi är med. Exakt, vi ska göra vårt bästa. Vi får in här nu och värma upp dem lite grann så att det löser sig. Så tumma upp videon här nu så kanske vi kan tumma upp dem så att, så att allting tummar sig helt enkelt. All right, nu har vi kommit ner här. Alltså vi måste bara filma det här. Jag har aldrig varit på en studio. Alltså vilket kontor! Det här var det coolaste kontoret. Så nu har vi träffat lite folk här så här snabbast. Men vi var tvungna att visa det här. Ska vi gå in i deras stad? Det är en stad alltså här inne. Ser ni? Titta, man kommer in så är det liksom... kolla! Där är hur häftigt som helst. Ja, ska vi berätta vad det här är för någonting? Det här är ju liksom massa... det här är kontor. Här inne är en studio. Här inne sitter Hasse. Eller hur? Ja, precis. Här inne ska vi vara och filma våran... Ska vi visa hur det ser ut här inne? Vi kommer inte in. Kommer in snart. Ska vi springa in kaffe på en gång? Ja, det gör vi. Vi kommer inte kunna visa allting, för sagt, för vi får inte dela med oss exakt vad vi ska säga och vilken karaktär vi kommer vara. Vi kommer få se hur det går till, men inte vad. Nej, så vi kanske lägger lite ljud här omkring eller någonting. Men som sagt, vi kommer tillbaks in hos Hasse, tror jag. Det gör vi. Inte Hasse på en gång, Så det är liksom så här det går till nu, eller hur? Jag tror det. Eller hur? Vi vet ju inte själva. Ja, det var kod här också. Vi är ju utelåsta. Hasse! Tjena. Det här är Hasse. Hallå. Tack. Så nu vill vi komma in till dig och titta här. Ja. Så, det här är alltså Hasses, det här är din studio, eller vad kallar man det? Ja, för det mesta. Ja. Och du är ljudtekniker, eller? Vad säger man? Jag är ljudtekniker och röstregissör och skådespelare. Så det är han som liksom hjälper till att spela in röster till massvis med filmer gjort, förmodligen, förmodar jag. Ja, och sen här borta. Här inne kommer alltså någon, om jag och Malin står och så kommer vi prata. Och så kommer han säga, nej så där ska ni inte säga. Jo, det ska vi visst. Nej, så där får ni inte göra, eller någonting, jag vet inte. All right, vem är det som börjar egentligen? Jag tycker du ska börja, Thomas. All right. Du har en replik i den här filmen. Ja. Den är några meningar lång. Okej. Okay. Det är en skön karaktär. Jag är ju supertaggad. Jag har ju haft så här barndomsdröm alltså att få vara skådespelare. Jag gick ju skådespel i så här ett års drama på en folkhögskola när jag var yngre. Så det här är en barndomsdröm som jag får faktiskt göra nu. Fast... ta vara på de här sekunderna. Ja, jag har bara några sekunder. Ja. Va, de vill inte ha med mig nu mer än så. Men det kan vara början på något nytt. Ja, det kan faktiskt vara det. Okej, okay, men vi ska väl svida om här lite grann. Och sen kastar vi oss rakt in i studion. Ja, eller hur? Så gör vi. Yes. Ja, perfekt. Mm. Thomas sitter där inne och ni hör hans röst. Hej, hej. Hej, hej. Det är det. Lalalala. Hur känns det? Så här, det enda direktivet jag har fått här inne, jag får inte göra så här, jag får inte sitta så här där när jag pratar. Nej. Så nu ska jag göra det hela tiden. Det är jättefint. Den här kändes bra faktiskt. Den där kändes bra. Ja. Prova hela, jag spår den här för att det var bra slut på den. Ja. Ja, alltså jag är nöjd med den där. Alltså jag kände mig väldigt nöjd med den också. Ja. Jag blev förvånad över att du satte så fort, du har någonting där. Ja. Mm. Tackar du för det? Ja. Jag hade inte ens av med vattnet här. Jag har använt min röst här nu lite grann. Jag har förvrängt den lite grann till karaktären som jag har fått. För det är ju liksom, det är ju roll, det är uppgiften när man är som skådespelare att göra. Så
Så att, nu tänkte jag göra intro till våra vloggar, brukar det vara så här. Hej och välkommen till en... Nu ska jag göra rösten som jag gjorde här. Hej och välkommen till ännu en video. Vi är tillbaks igen med ännu ett äventyr. Va? Gillar ni det? Ja. Ja. Ja, nu kommer jag inte. Får vi byta den. Nu är det dags för Malin. Har yes. Mycket, mycket mer att jobba med. Alltså nu har jag precis gått och bara såhär. Det var så roligt. Jag ska kunna vara här hela dagen. Så att ifall du och jag kan sitta här och bara göra hela filmen. Så får jag göra alla röster. Det vore lite kul. Hur skulle det ens bli? Det skulle bli helt sinnessjukt. All right, Malin. Nu är min tur. Ja. Nu släpper vi in Malin här i båset. Ska vi se hur det går. High five! Ja, nu ser ni. Kom vattnet till godo. Ja, jag tycker jag är väldigt rolig ibland också. Hörde du där, Malin är självgod. Jag tycker jag är väldigt rolig ibland själv. Men det är ingen som tycker att jag är. Det är bra att någon tycker i alla fall. Ja, men ni tycker att Malin är rolig. Ja. Jag är så glad att gå i det. Se vad roligt. Och det är så lite sågt. Och du skulle ju behöva fotpall där till och med. Ser ut som ett barn som sitter där inne. Jag är ett barn. Egentligen så kom jag precis på att jag ser liksom reflektionen av... Har du gjort det hela tiden när du filmat mig? Jag har försökt att vrida och vända lite. Ja, nu är Malin på plats i alla fall. Mm. Chefen är på plats. Ja. Nu måste vi stänga av här nu så vi får börja jobba lite grann igen. Vi kan inte bara hålla på och filma till YouTube här. Ja, då kör vi. Du, jag tror att vi hade en liten naturtalang där inne med Malin, va? Ja, men bägge två tycker jag. Ja, nu behöver inte vara så snälla mot mig. Men det var väldigt, alltså det är sjukt kul här. Ja. Och han är ett superproffs alltså. Ni ska bara veta hur man får jobba. Nu får vi inte visa det som jag egentligen vill visa, men därför får de gå och kolla på filmen så förstår de, eller hur? Alltså... Det här går så sinnessjukt bra, eller hur? Ja. Och Hasse, han sprang ut och tog en kopp kaffe. Men han är så nöjd. Malin fick ett gäng mer repliker än vad jag fick. Nu har du liksom kommit... Man går in i som en karaktär när man gör det här, liksom. För den personen som hon är i filmen. Ja. Så nu ska vi ge ett test på hur din karaktär ish låter. Ja, det gör vi. Det här är inte replikerna från filmen. Nej, utan du kommer bara hitta på någonting här rakt av nu. Ja, jag tror jag bara kör någonting. Så som vi brukar säga det i Thomas och Malins video. Ja. Okej, är ni med nu då? Och glöm inte att tumma upp den här videon och prenumerera på kanalen så ses vi snart igen. Exakt, du har fångat den här karaktären så bra nu. Så nu ska vi se om de kommer förstå vem du är. Det tror jag nu, eller hur? Alltså visst är det roligt? Ja, verkligen. Jag tror bara att det här är början. Jag hoppas bara på att det här är början på en fantastisk resa. Alltså det här är så roligt alltså på riktigt. Jag känner mig bläst på riktigt. Man kommer bara sitta och titta på dig själv sen när man säger det. Ja, det kommer gå väldigt fort för mig. Om du är väldigt stilig. Hasse! Hejdå! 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 Så, nu lämnar vi proffset där borta. Ja. Nu ska han fortsätta med mer jobb, mer dubbningar och grejer. Ja. Och vi ska hem. Vi återkommer om några minuter när vi är hemma. Så får ni höra att vi har lite hemligheter till er, eller hur? Ja, då kör vi. Do you ever feel like Wonderland is real? Of course it could be. You can create anything you imagine. Whoa, fish! A splendiferous idea! All right allihopa, det har faktiskt gått några månader sedan vi gjorde det här. Ja. Och vi sa ju i början av videon att vi visste ju inte om vi skulle ordna ett bio-event som vi hoppades på att det vi skulle göra. Det hoppades verkligen, ja. Men det har vi faktiskt gjort, det var i söndags, mitt på dagen. Yes. Det kom över 500, eller typ 500 exakt tror jag. Personer och kolla på biofilmen med oss. Så tusen tack alla barn, alla mammor och pappor, alla syskon som kom och var där och firade den här fantastiska upplevelsen tillsammans. Fira? Det vet jag inte. Men kollade på bio med. Men det var jättekul. Ja. UiP Sverige, tusen tack Johan Baldersten. Kung är du. Så om ni vill se den här videon så har, om ni vill se den här filmen så har den premiär på fredag. Exakt. Över hela landet den 12 april alltså. Och länken till filmen ligger i beskrivningen så jag kan gå in och kolla på trailern. Yes. Ja, och filmen var
Ja. Fantastiskt. Och så var det ju extra kul att man fick vara med lite grann. Så om ni går och kollar på biofilmen, kolla om ni kan höra vems röst som är min och Malins. Jag har inte en jättestor roll, Malin är lite större än mig. Hon är lite mer värsting än mig. Nej, bara skoja. Jag har faktiskt en sak till. Ni som var där i söndags, jag har fixat bilderna som togs där. Ja. Så jag kan lägga länken till var ni kan hämta exakt bilderna. Då kan ni behöva en vuxen till att man måste ha ett Facebook-konto. Då kan ni hämta bilderna där. Så den länken finns också i beskrivningen. Mm. Ja. Tusen tack som alltid för att ni kollar på våra videos. Vi älskar er. Massor! Utan er så skulle ju inte heller det här vara möjligt. Prenumerantknappen. 100 000 prenumerantknappen. Ja, då finns det bara en sak kvar. Notifikationsvinnarna! Vill du vinna en sån här notifikation, då trycker du på tummen upp. Ring klockan vad ni är på och vi prenumererar på kanalen. Så ses vi nästa video. Ha det så bra. Hej då! All this time I didn't know.